Ja, hallå igen. Nu är jag tillbaks från en 12-dagars välbehövlig vila. Jag och frugan hade det förbannat trevligt, kan jag säga, i Thailand. Bodde bra, åt bra, gymma, sola, är vi röd som en hummer direkt när jag solar, så att man fick ta lite lugnt med sola, men det var riktigt, riktigt skönt. Har ju självklart fluktat lite grann på nätet, framförallt när frugan har varit iväg och tränat. Man vill ju inte störa och sitta upp hela tiden. Det var ett par gånger hon kom på mig när jag satt på nätet och kikade lite vad som händer. Och fick hon ju dåndämpen, frugan, men så är det ibland. Precis som vanligt, den här tiden på året lite annorlunda såklart, med tanke på att det är nästan en 3 veckors break för OS. Så är lagen då som rustar. Färjestad har ju den, ska jag säga, turen att man har spelare som ger upp. Jag vet inte riktigt om man har Färjestad så många spelare de senaste åren som verkligen har etablerat sig i NHL. Om man tittar över en 15-20 års period, hur många har etablerat sig? Arvidsson behöver vara duktig ett antal år. Fredrik Olausson. Gerber, om man räknar han som färjestadare. Det är väl några stycken, men inte är det så många. Många kommer hem. Många vänder hemåt, eller åker inte överhuvudtaget. Håkan Lobo övergjorde 6 säsonger, tror jag, gjorde också det, övergjorde en 50-målsäsong innan han valde att åka hem. Men totalt sett så är det många som på något vis väljer att åka hem till Färjestad. Nu är inte Dick Axelsson och färjestadare direkt. Han är ju en urstockholmare, men väljer att åka hem. Och Micke Johansson väljer också att åka hem. Och det är kanske Färjestads smala lycka då, att de här två killarna kommer och sätter färg med sina, ska säga, Dick med sina offensiva kvaliteter, och Micke Johansson är en center, smart i spelet, typ. Och sen då en missnöjd, trög Goran som man borde kanske ha tagit bort för efter en vecka i stort sett, när man såg att han vill inte verkligen vara här, han vill inte vara i Sverige av någon anledning. Han vill inte vara Karlstad i alla fall. Så blir det ett jävla lyft med Baratetsko såklart, som kanske har passerat sin topp för ett antal år sedan här, men som fortfarande självklart kan bidra med någonting väldigt positivt. Så Färjestad har ju gått från att vara, tycker jag, 6-7 i ligan, vilket jag trodde de från början. De hade en fantastisk start när de vann vända match med ett mål, till att bli en utmanare. Så är det ju. Backen där som de har fått, jag glömde bort vad han heter till och med, kände jag inte till någonting direkt om. Annars är det ju ett jävla race, och racet mellan Timrå och Södertälje, som jag tycker är väldigt bra, Modo, Frölunda kommer, tror jag, också att dra in Luleå i det hela. Jag tror att Luleå kommer att, de har tuffa bortamatcher, eller tuffa matcher ska jag säga generellt sett. Jag tror att Luleå Hockey kommer få en svettig avslutning på serien och kan mycket väl missa ett slutspel faktiskt. Det är lite grann nu, det ser man också på HV, och ja, att man gör saker bra varje dag, inte någon gång då och då. HV har ett väldigt bra material, det bästa materialet, det bästa spelarmaterialet i elitserien. Frölunda har ett väldigt bra material, där kan man också säga att man gör inte saker bra varje dag. Så kompetensen där att leverera på träning, fys, dokumentation, upprepning finns inte där. Så att därför ligger man där man ligger. Ja, det blir en ruggigt spännande avslutning i alla fall. Och sen då kryper det närmare OS här. 2 veckor framåt så är det full fart på OS. Jag åker den 10:e. Men först åker vi självklart iväg då på torsdag morgon till New York med Expect. Och det ska bli fantastiskt trevligt att få träffa en massa människor. Både svenskar, polacker, finländare. Ja, det ska bli skitspännande. Vi ska se Rangers mot Devils på lördagen där. Och det kommer bli skitspännande. Rangers som tävlar om att nå det här slutspelet. Det är ju ett mittenlag i NHL mot superstabila New Jersey Devils. Som har, spelar ingen roll vilken tränare som tränar dem, så spelar de i stort sett på samma sätt. Det ska bli jävligt intressant att se dem. Framförallt se Henke i Rangers och Johnny Odoja i Devils, 2 stycken OS-spelare, så det känns stort. Men som sagt var, upplösningen för elitserien kommer bli dramatisk. Och sen då som grädde på moset så blir det en kvalserie på det. Så att mycket hockey. Elitserien, OS, slutspurten, kvalserie. Jävligt spännande. Jäkligt spännande.
Var det inne för det så bra. Nu är jag tillbaka så nu blir det lite mer tankar framöver. If you're not in, you can't win. Tjena!